Nej, det är inte den sista videon om mordet på Olof Palme, men det är kanske den sista videon om fantombilden. Inte bara för att jag lagt upp massa videor idag och senaste tiden om just fantombilden, den är ju aktuell. Men det är på grund av att jag tänkte, jag kan ju inte bara jämföra med Christer A, Christer Pettersson, Sten Engström och Victor Gunnarsson och AA. Ska jag jämföra med så många, då får jag ju fortsätta med alla andra. Jag är ju så inne på CA nu, Christer A, så att jag ville inte att det skulle bli bra resultat på någon annan. Men jag måste ju vara ärlig och objektiv. Och innan jag fortsätter vill jag faktiskt säga att förutom Christer A så har jag faktiskt alltid tyckt att Sydafrika är ett av de mest intressanta spåren. Så ni som är inne på Sydafrika kanske kommer gilla den här videon. Ni ser att jag har Eugene de Kock framför mig och det ser inte så lovande ut. Men den som kommer efteråt är desto mer talande. Här ser vi då Eugene de Kock. Men sen kommer vi till ingen mindre än Anthony White. Och den här bilden får han hela 56% med den med original fantombilden. På den här får han 58%. På den här får han hela 71,71%. Och det fortsätter. Här får han hela 76,61%. Och här, på den bilden som även Christer A hade högst på, får han hela 80,11%. Och då tänker jag, ah, fan, man kan inte lita på det här programmet. Men, det är ju ingen annan som har kommit upp i närhet. Förutom Christer A, så har ingen annan kommit upp alltså i 50-60 knappt. Förutom nu då Anthony White. Och Anthony White är ju ganska lik fantombilden. Även den bild som tekniskan gjorde nere i Smålagren. Christer A är lite mer lik kanske, men den gick inte att jämföra. Den är lite för mycket teckning för att AI-programmet ska jämföra. Den liksom tar inte upp den tyvärr. Jag ska testa igen någonstans och se om man kan. För den är ju väldigt intressant också. Den som polisens fantombild som de publicerar bygger på, men den riktiga teckningen innan de ändrar den. Man kan faktiskt säga att Sydafrika och Christer A leder, även om jag fortfarande helt och hållet tror på Christer A, för att låt oss inte glömma att fantombilden är ju bara en plus i kanten. Man måste ju räkna in allt annat också. Det här är bara en sakfråga bland hundratals andra saker. Som vapnet och borde nära mordplatsen och gången, beteendet före och efter mordet och så vidare. Att Sydafrika och apartheid hade motiv, jo visst, det stämmer ju. Men mer än det då? Det är klart, det finns kanske mer än motiv, men hur som helst. Nu pratar vi bara om fantombilden i den här videon. Man måste hålla sig till en sak i taget. Christer A leder såklart överlägset, som vi ser här. Sen går det ner för då. Christer Pettersson kommer som mest upp i 25% och då är det på den original fantombilden. På tredje sämst plats. Hans högsta är 22%. Om ni kollar på de andra så är 4,97, 3,8, 1,8. Näst sämst har vi, på de jag har undersökt, har vi Victor Gunnarsson som får 0 på de här nya, förutom en då, där han får 6%. Och på den gamla fantombilden får han 7, 11 och 13. 13 är den högsta han får. Och då är det en bild som är tagen precis efter mordet. Och sämst i den här undersökningen som jag har gjort är såklart AA, som vi kallar honom. A.K.A. Dekorima-mannen, som vissa vill kalla honom. Fast han har ju såklart ingenting med Dekorima att göra. Det är ju, ja, det finns i alla fall ingenting som kopplar honom. Han är i alla fall inte mer sannolik än någon annan svensk som var i rätt ålder vid den tiden. Det finns inget som kopplar honom till mordplatsen. Men låt oss inte glömma, titta här. 96,45%. Och då är det den bilden som är närmast 1986 som finns på Christer A. Tyvärr, han gillar ju inte att bli fotad. Så det här är enda som är nära mordet. Förmodligen 1989. Alltså bara 3 år efter mordet. Och den bilden är den som är mest lik av alla. Undrar hur många procent Christer A skulle fått med en bild från 1986. Det finns flera trådar att dra i. Nu kanske jag tar det lite lugnt med fantombilden tills vidare. På återseende.